min sida också. Du glömde ju förra gången, eller hur? Jag hade ju lagt upp RTPM, men jag hade glömt att trycka okej då, va? Om man säger. Ja, den är live och på aktörsbaden också. Snyggt. Så vi är svärdiga. Men Magnus, om människor inte vet vem du är, Magnus. Vem är du? Mm. Vad heter du i efternamn? Magnus Tholin heter jag. Uppväxt i Växjö. Bor i Malmö. Bott utomlands stor del av mitt liv. Är ekonom. Och numera företagare sedan 11 år tillbaka. Fick du fly från, andra länders skatteverket? Jag avslutade min utlandskarriär i Turkiet och Istanbul. Så jag fick fly illa kvickt hem till Sverige. Du hade bluffat dem på pengar, eller vad säger du? Nej då. Skämt åt sidan. Men vad gör du i Sverige nu för tiden, håller på att säga? Nu driver jag ju ett, vad kan man säga, ett bolag som jobbar med, ni ser bakom mig här med skärmar. Vi jobbar med nyckeltal i svensk industri och på andra typer av kontor och så, där man visar upp olika typer av nyckeltal i, för företaget. Det kan vara försäljningsnyckeltal, det kan vara produktionsnyckeltal och sånt. Så sätter man ut sådana här skärmar i produktionsmiljöer eller på kontor. Jag har jobbat med det väldigt mycket inom detaljhandeln och retail tidigare. Men med tanke på att den branschen är lite stökig, så har jag ställt om lite riktning mot industrin och business. Men du kör det som du har blivit duktig på, det som har med det tekniska att göra, helt enkelt. Ska vi se. Ja, men du vet, jag är ju ekonom och älskar teknik, så det är perfekt för mig. Så där, nu är vi live också, ska jag skriva in i chatten. Jag var förlåt att jag slog på tangenterna. Jag vet att det låter så mycket, men i alla fall, vi som sagt, företagssnack del 6. Vi har ju varit med alla gånger nu, Magnus, du och jag, och ibland har vi några gäster, och så ibland kör vi lite själva. Och idag börjar vi med ett ämne som är ett väldigt kärt ämne för dig, Magnus, och det är ju EU-krislån. Ja, just det. Ja, ni som känner till mig, jag är ju ganska intresserad av typ EU och EU-politik och EU-handel och företagande i EU och sådana saker, så jag lyssnar ganska mycket på vad som händer i EU och så. För några veckor sedan så fick jag lite nys om att EU planerar på att lägga in en del skatter på företagande. Och då kände jag, oj, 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 det här måste jag läsa mer om. Och det handlar ju egentligen om den förhandling om EUs budget som är just nu. Och det är ju så att, jag kanske skulle dra det lite snabbt vad EUs budget, hur det funkar. Men det är ju så att varje land som är med i EU betalar en viss summa då till EU. Och alla länders summor tillsammans då blir EUs budget för att finansiera hela EU, liksom, så att säga. Och nu är det ju så att i de här coronakriserna så är ju inte EUs budget i balans. Och man ska ju göra en ny budget då för de närmaste 7 åren. Och då är det så att EUs budget är ungefär på 1 000 euro ungefär, är den på de närmaste 7 åren. 1 000 miljarder euro, förlåt. Så fel där. 1 000 miljarder euro. Annars hade det inte varit så mycket. Nej, det har inte varit. Och sen vill man utöka den med 750 miljarder euro. Och de är ju helt ofinansierade, så ska EU helt enkelt låna upp de här pengarna. Och det är ju någonting helt nytt. Och det är det som gör mig lite sådär... Jag blir lite orolig för det. Och vet du varför jag blir orolig för det, Johan? Nej, varför blir du orolig? Nej, men det är ju så att i och med att EU har inte jobbat på det sättet innan, att hela budgeten har ju varit finansierad innan. Och ska man nu börja låna upp pengar, så finns det stor risk att man sätter en standard för framtiden, många, många år framöver. Att man hela tiden har budgetar som är i obalans. Och jag som ekonom och som svensk och som företagare hatar budgetar som är i obalans. För att Sverige har inte det i sina statsfinanser, liksom. Det är mer i Sydeuropa man har det. Och det finns risk för att vi sätter en standard här nu då i EU att man hela tiden ska hålla på att låna pengar. För det är ju så att börjar man låna pengar, då ska pengarna tillbaka någon gång. Och det kommer vara så antagligen att det kommer belasta svenska och andra europeiska skattebetalare och företag då. Och det har varit snack om en hel del skatter inom EU. Det är ju så att EU har ju inte rätt att ta ut skatter. Men nu börjar det här diskuteras, och det är det som gör mig ganska orolig. Att det är så att bara för att Sverige och svenska företag är väldigt framgångsrika och bidrar mycket till statskassan, och att svensk ekonomi är väldigt välskött, så kommer ett stort ansvar hamna på svenska skattebetalare, liksom. Men bara för att vi sätter saker och ting i paritet lite, liksom. Vad har vi
Kommer alltså tillskottet i Sverige, om vi skiter i EU och så går vi tillbaka till Sverige lite, kommer tillskottet ungefär vara runt 1000 miljarder i Sverige eller? Eller 350 miljarder, 500 miljarder? Hur mycket kommer vi som nation tillföra till marknaden i olika satsningar för att inte Sverige ska gå på knäna? Har vi någon överhuvudtaget koll på den kostnaden eller? För jag vet ju att vi snackar typ 350 miljoner för korttidspermitteringarna liksom bara eller? Ja precis, alltså detta har ju inte så mycket med det som vi fick grejen. Nej men det här, jag vet att inte, nej men jag, ja. Vi säger att det är 1000 miljarder. Vi säger det i okay. Sverige ja. Ja, vi leker med siffran, det här är siffran tagit upp den. Hur många nationer är det med i EU? Hur många är det? Oj, nu satte vi på pottan. 20 ja. Plus. Ja, 20 plus. Vi säger 20 plus. Okej. Okay. Då är det alltså om alla länder skulle tillföra ungefär lika mycket pengar till sin marknad som i Sverige så är det 20 000 miljarder. Och det är ungefär i den pris, ungefär i den summan man vill låna till EU. 17 000 ja. Eller vad vill det? Ja, man vill låna 750 miljarder euro. Så 7500 miljarder ungefär vill man låna. Okej, så då vill man ge ungefär lite drygt, ja, lite mindre än hälften av det som vi till. Vi kanske 300 miljarder till varje land då, typ ish. Alltså man kan ju säga så här, om man tar ett perspektiv, alltså hur mycket pengar, det låter ju väldigt mycket det här 750 miljarder euro och 1000 miljarder euro som är budgeten för EU då. Såklart, om man slår ut det på hela liksom BNP, eller alltså inkomsterna för alla länder i EU, så är det ganska lite pengar. Men det är ju ändå så, det jag är jäkligt orolig för, det är att man sätter en standard liksom att man börjar låna pengar. Och det finns risk då att det här bara växer och växer och växer och växer. För jag menar, när man lånar de här pengarna, de ska betalas tillbaka då på, man har sagt, ungefär 30 år. Men jag menar, på 30 år hinner det ju hända hur mycket som helst. Jag menar, bara i Sverige de senaste 30 åren har vi haft nästan fyra stora finanskriser. Liksom. Så det kan ju vara så att det kommer behövas mer pengar i framtiden om det kommer fler finanskriser. Liksom. Så ja, det är lite det som jag... inte är förtjust i. Liksom. Och också det här med att EU ska få liksom, börja ta ut skatter. Jag har svårt, i och med att Sverige är så himla litet land i EU-samarbetet, liksom, så är jag lite rädd för att det kommer drabba svenska skattebetalare och svenska företag ganska mycket. Håkan Wellingen säger att det är 27 nationer i EU, och då säger vi, tack. Alltså Håkan, du räddade oss. Tack så mycket för den. Vi behövde faktiskt den. Men i alla fall, ja, självklart, för då blir det ju på skatt. Då har vi en EU-skatt och sen har vi en svensk skatt. Och eftersom vi i Sverige har redan ett väldigt högt skattetryck på företagare i Sverige, så då kommer vi få ett ännu högre skattetryck. Och även om det kanske inte rör sig om extrema stora procent, så blir ju det extremt mycket i kassan för en egen företagare som inte har så mycket att komma med från första början. Om man säger så. Men i alla fall, nej, okay. Men det är ju så. Och, hur ska det finansieras? Ja, men det är ju då hur du ska finansieras detta. Liksom. Och då är det pratas ju då. Man pratar ju om att man ska betala tillbaka de här lånen om 30 år. Och då säger liksom EU-kommissionen då, ja, men EU kommer skapa massa intäkter på de här 30 åren då. Dels genom typ kanske koldioxidskatt eller utsläppsrätter eller kanske någon skatt på finanstransaktioner eller vad det nu kan vara. Så att då menar de att nej, men det kommer inte drabba skattebetalarna. Men det, sånt där har man ju hört förut liksom. Och det som jag är liksom nästan mest orolig för detta, det är att det pratas ju inte så mycket om detta i media. Liksom man hör ju inte på nyheter så mycket om detta. Och detta är ju liksom, alltså detta är verkligen en sån jättesak, den här nya EUs budget. Och det kan ha stor påverkan på Sverige många, många år framöver. Så jag tycker det är synd att inte det får mer utrymme, för det vore intressant liksom att svenska folket verkligen skulle få veta liksom vad det här kan innebära och liksom sätta sig in i det och bilda sin uppfattning och då sätta press på nu resonerar ju regeringen ganska lika som jag resonerar här, så det kanske inte behövs mycket att pressa på det sättet, men det vore ändå bra liksom om det kom till allmänhetens kännedom mer, tror jag. Ja, men precis, vad sa vi, 7500 miljarder. Så har vi det, 750, nej, 7500 miljarder svenska kronor. Ja, precis. Och då är som det, man ska utöka. Ja, delat på 27, så det är 277 miljarder per 300 miljarder säger vi per nation i belåning. Om man ska se att alla nationer tar exakt lika mycket lån. Så det är klart att 300 miljarder, det är mycket pengar. Det är riktigt, riktigt mycket pengar. Och grejen är ju så här, det är inte riktigt så här, eller, för det som har sipprat ut då ur den här budgeten då, det är till exempel att Italien till exempel då ska få 80 miljarder euro i stöd, och medan Sverige ska få 5 miljarder
miljarder euro i stöd. Och då, självklart är det ju annorlunda, för Italien är ju större land, men om man slår ut detta på invånare så blir det ändå en väldigt stor skillnad. Så jag tror att det vore bra med en större debatt om detta för svenska skattebetalare, liksom, och om man ställer upp på de här villkoren. Liksom. Jo, men precis, alltså, det är ju det här, och det är lite egentligen det som du är ute efter där, alltså vem är det som kommer betala för det? Det blir ju de som bringar in skattepengar, företag, folk som jobbar, alltså, och det är ju alltså varenda svensk i princip, och sen givetvis kommer ju företagarna antagligen bli mer beskattade. Det brukar ju oftast landa där, eller där pengarna finns, var ska du beskatta ifrån, och då blir det företagarna som får dra det tunga lasset igen, plus den svenska vanliga skattebetalaren givetvis. Och jag kan lägga till det också, i samband med detta också snackas det om att vad det gäller liksom, till exempel om man säljer tjänster, alltså till exempel digitala tjänster inom EU, på produkter och sånt har vi ju ganska fritt flöde i EU, och det är ganska bra regler då, liksom, att man är överens om det. Men vad det gäller digitala tjänster så är det, har det snackats en del om i EU att det ska beskattas i konsumerande land. Så till exempel om vi har ett svenskt företag som producerar någon tjänst och så säljer man det till en slutkund i Frankrike, så kommer beskattningen ske i Frankrike. Och det gynnar ju inte ett litet land som Sverige överhuvudtaget. För jag menar, vi har en liten befolkning, men vi har väldigt stor andel framgångsrika företag. Så vi vill ju att beskattning och den här typen av tjänster då ska ske i Sverige, alltså på landet som producerar det. Det är också någonting som snackas mycket om. Alltså, självklart de stora länderna, typ Tyskland, Frankrike och så här, de vill ju ha det på det sättet, för de har ju stor befolkning. Så det är klart, det kommer gynna dem jättemycket. Men vi då i Sverige, vi vill ju att beskattningen ska ske där det här produceras i så fall. För det gynnar ju Sverige, så att säga. Jo, men skulle det vara så till exempel att om du, vi kan ta dig som exempel, att du producerar en digital display för en jättestor industri med du har massa nyckeltal som visas i entrén och i styrelserummet och det ena och det andra, va? Och så lägger du ner 2 miljoner på ett jobb åt någon stor industri, liksom. Och så ska Sverige inte ta del av de skattepengarna som du tjänar, utan du ska momsen betalas i Frankrike, säger vi då. Då om det blir verklighet, det förslaget du säger nu, då måste ju vi gå ut EU, alltså med illabums, annars kommer vi ta det får ju inte gå igenom, liksom. Nej, men alltså det kommer det säkert inte heller göra. Men leker vi med tanken att... Men vad jag menar är liksom att det diskuteras en hel del sådana här saker nu, och det är liksom lite ett kvitto på att det händer saker nu inom EU som inte väldigt många människor känner till. Och jag menar bara att det kan vara bra att sätta sig in i detta, för att det finns risk för att väldigt mycket slinker igenom nu under sån här coronakris och sånt här, där fokus ligger på annat, liksom. Och vissa människor kanske vill ha en stor federal stat med EU. Så kan det ju vara. Jag vill inte det, för jag tycker ju att man skulle kunna tänka sig ha något sånt i framtiden om det var så att alla länder låg på hyfsat lika nivåer. Men nu är det ju såna otroliga skillnader, liksom. Sverige som är ett jätterikt land då, jämfört med vissa södra delar av Europa som är väldigt fattiga. Att vi kan ju, alltså solidaritet, vi skulle självklart hjälpa till i och med att vi är med i EU, men det kan ju inte vara så att man helt plötsligt ska liksom gå från botten upp till medel, och vi ska gå från toppen ner till medel och bara jämna ut de här bitarna. Det tycker inte jag är... Då har man hoppat över steg i utvecklingen, som Göran Persson en gång sa. Alltså, du pratar om kommunism. Allt ska vara lika, ingen får ha något mer som du vill. Ja, precis, vi behöver nog inte förklara vad kommunism är, det vet jag. Ska vi se, Elmer, jag större debatt, tack. Och Tony, hej på dig också, Tony. Jo, precis, det här med EU, det är EU är fantastiskt givetvis, men vi, alltså det här med belåning är ännu en någonting att betala tillbaka. Det kommer att slå styggt mot hela alltså företagare i Europa och inte bara Sverige. Om det går igenom, för att någon ska betala det, och det kommer ju troligtvis landa på företagen, så är det ju bara. Så att när kommer mer, när har du mer uppgifter om i det här ämnet? Det här är ju under förhandling. Ja, det är ju han, EU-ministern Dahlberg, som sköter de här förhandlingarna från Sveriges sida, från regeringen. Jag tror nästa sammanträde är väl 16 eller 17 juni, tror jag. Det kommer ju komma fram mer då. Men jag kommer vara en igel på detta, så jag kommer snacka om det mer och försöka sprida det här ordet så mycket som möjligt. För att jag tycker nästan det absolut viktigaste, det är att, liksom, att människor får veta vad det är som håller på att hända, liksom. Jag tycker det är det viktigaste. Sen kan man vara för eller emot, men bara liksom, man känner till det, liksom.
Jo, precis. Alltså, och alltså alla människor går igång på olika saker. Vi säger att du sitter där ute och så får du veta att en vd till exempel får ett fallskärm på 3 miljoner kronor. Och sitter man där hemma kan man göra tycka, fy fan vad dåligt. Det skulle de, ah, det är skit och skit. Okej, då kanske man som människa går igång på det. En annan människa tycker det är skitjobbigt. Ah, fan, ska man betala ännu mer sjuklön till exempel? Och ännu mer pengar, det är 1 miljon där till. Liksom. Ah, precis. Och då snackar vi ju ändå liksom stora pengar. Men nu snackar vi alltså 300 miljarder som svenska skattebetalarna ska få till. Liksom. Det är liksom inte att vi har råkat bygga en park i onödan där ingen besöker för en halv miljon som kan stå i tidningarna och då är ju folk skitirriterade över detta. Precis, liksom, herregud, det är ju shit precis. Vad politikerna spenderar pengar i onödan. Liksom. Och så sitter det ett avtal som håller på att skrivas som inte ens vi vet om på 300 miljarder. Liksom. Alltså... Mm. Det här måste du vara på, Magnus, alltså. Det här får du vara en ja, igel på, alltså. Tyvärr tror jag inte jag kommer vara så jätteframgångsrik, för att det är ju ändå så att, alltså nu är det ju så här att det här har ju ingenting vad jag står liksom politiskt. De flesta partier i Sveriges riksdag är liksom eniga när det gäller detta. Och tyvärr är det så att Sverige är ju en minoritet liksom bland de länder som tycker så här i Europa, så, eller inom EU, så ja... Jag är väl inte så jätteoptimistisk tyvärr när det gäller detta faktiskt. Elmer tycker att det är Grekland och Italiens tur att betala. Och inte Sveriges tur att betala. Är det, kan man tycka så? Ja, men man kan ju tycka så. Självklart, men nu är det ju så att vi har en speciell kris med coronakrisen och vi måste visa solidaritet. Jag köper det liksom. Men det kan inte, på något sätt är det ju så att vissa länder måste liksom ställa om sina ekonomier så att de... Vi snackar ju väldigt mycket om livskraftiga bolag just nu. Det hör man ju med det hela tiden. Livskraftiga bolag. Och Sverige är ju en livskraftig ekonomi som land. Men grejen är att det finns ju mängder av länder som inte är livskraftiga ekonomier. De ligger på underskott år efter år efter år och måste låna pengar för att finansiera sin sjukvård och skola och vad det nu kan vara. Liksom. Men då måste vi kunna ställa krav att om vi nu ska ha en sån här ordning i EU med solidaritet, då måste ju ekonomin vara livskraftiga. Likadant som vi håller på att snacka om livskraftiga bolag nu liksom i den svenska debatten. Ja, men Anna, alltså om du inte är livskraftig så får du gå i konkurs liksom, och det funkar ju för ett företag att göra det. Det kanske inte funkar lika lätt för en nation när sjukhusen stannar och allting liksom. Det handlar ju om att ha politiker som tar ansvar, alltså, och så är det ju bara. Men det är ett hett ämne, Magnus, och det hoppas jag att det släpper inte du överhuvudtaget, utan det tar vi upp... Kanske till och med nästa gång, eller vi kanske tar upp det nästa avsnitt lite grann också, beroende på lite vad som har hänt. Vi får se om det har kommit något nytt. Ja, precis. Så går vi vidare på någonting som heter lagen om anställningsskydd, och arbetsrätten. Ja, just det. Den ska vi snacka om idag. Jag har försökt satt mig in hyfsat väl i detta nu och... Det är ju likadant här. Här tänker ju folk väldigt olika. Vissa tycker att detta är jättebra, vissa tycker att det är väldigt dåligt. Facken tycker det är dåligt, arbetsgivarorganisationerna tycker det är jättebra. Ge exempel. Nu är du Magnus, fackpampen. Håller på att säga, för facken kanske låter dåligt. Man är pamp. Ja, det var inte meningen att det var negativ mot... Men du är en fackligt anställd här nu, med Magnus. Vad har du för åsikter i det ämnet då? Nej, men alltså det är klart att representerar man ett fack, så är det ju så att den här utredningen, om den skulle bli verklighet, så är det ju så att man får mindre makt. Och alla sådana här organisationer vill ha mycket makt, så är det ju. Det innebär också att de fackliga organisationer, oftast så representerar de ju arbetstagaren, så att säga, i bolag. Och de vill ju att arbetstagaren ska ha väldigt mycket rättigheter. Och det köper jag. Det är ju så en intresseorganisation funkar. Liksom. Jag menar, arbetstagarna betalar ju medlemsavgift till LO eller det kan vara för att representera deras intressen. Liksom. Så det är ju inget konstigt med det. Liksom. Och självklart är det ju så att den här utredningen, den vrider ju om lite och förflyttar hela liksom, maktbalansen lite. Det är klart att den gör. Men sen om det är så att jag kan ju tycka att maktbalansen har varit förskjuten på andra hållet tidigare. Så jag tycker nog att det börjar bli en mycket bättre balans med den här utredningen då. Men det är klart, om jag hade varit fackpamp, då är det klart, då hade jag varit förbannad. För att det här gynnar ju inte mina medlemmar såklart. Och förslaget då som ligger, vad är förslaget då? Ja, det är ju en mängd förslag, men jag kan ju köra en liten sammanfattning och... Det är ju så att vi har turordningsregler i Sverige. Att man kan ta två personer som slipper detta då, så att säga då. Och detta är på förslag nu att man ska gå upp till 5 personer.
Men okay, och det gäller faktiskt, vi väntar lite där, så men bara så summa med, så om vi är 10 man på mitt företag, så kan jag så kan jag säga att oavsett vem, när de kom in, vi säger att bara för att du är sist in så behöver inte du vara först ut, utan då kan jag säga att du får stanna ändå för att du har en kompetens. Ja, det är turordningsreglerna, och det här vill man öka upp till 5 då, och det gäller ju för för alla bolag. Detta gäller för alla bolag. Okay. Så det är lite skillnad också än vad det varit innan. Så det här kan man göra för alla bolag, men det är klart att där kommer en hund. Fan, vad härligt. Ja, min lilla Simpson, han vill ligga här med mig och kolla på. Ja, det gör han rätt i. Men det är klart att detta kommer ju påverka småföretagare mest liksom. För jag menar, 10 personer på ett jättebolag, det gör ju inte, det gör ju inte extremt stor skillnad liksom. Men på ett mindre bolag så gör det ju väldigt stor skillnad liksom. Och så 5 personer, om man kan ha det, om man kan öka upp det till 5, så gör det ju väldigt stor skillnad för småföretagarna. Och det har väl varit lite av de som har drivit det här förslaget då, till exempel Centern och Liberalerna. De har ju förespråkat att det ska gynna småföretagare väldigt mycket. Så där har vi det med LASen, så att säga, till 5 personer, 5 nyckelpersoner. Okej, men 5 nyckelpersoner oavsett storlek. Så jag vet att det var något förslag upp till att man skulle höja upp det till 20. Okej, men det här är alla där. Men vad för det här påverkar ju företagare, och det är ju det som vi pratade om förra gången. Det var ju så här att ska företagare ha rätt till att säga att nej, jag gillar inte dig, du passar inte in här, du får inte jobba på mitt företag, eller ska du inte få säga så? Alltså om du hårdrar det, så är det ju antingen får du jobba hos mig, eller så får du, så jag vill inte det, så hej då. Eller så är det så att, vad är det som, alltså det, om man, detta är ju också en liksom grej som har kommit in nu då med den här utredningen. Och det handlar ju om den här, alltså om ogiltigt förklara uppsägningar. Det innebär ju helt enkelt att man ska kunna säga upp människor på personliga skäl. Men det står också i utredningen att det måste vara på skäliga grunder. Så det handlar liksom inte om att bara för att jag tycker du har en jävligt ful frilla, Johan, så ska inte jag kunna... Ska inte jag... Alltså, nu tycker jag inte det. Jag kan ju inte prata emot det där. Det kom den. Då kan inte jag säga liksom, då kan inte jag säga att du får sparken för det. Så det måste vara på skäliga grunder. Men det är också så här att... det har varit nu tidigare att, eller det är ju så fortfarande i och med att de här reglerna är ju inte implementerade, så är det ju ändå så att det kan bli, om det blir en tvist liksom mellan arbetsgivare och arbetstagare, så är det så att man är anställd kanske under tvisttiden, och det kan bli en väldigt, väldigt stor kostnad för bolag under den här, det kan ju dra ut jättelång tid. Ja, det kan ju dra ut väldigt lång tid, och det ska man försöka plocka bort, så att man ska kunna säga upp människor på plats. Och är det så då att till exempel att en domstol kommer fram till att man har gjort fel vid den här uppsägningen, då ska man kunna bli kompenserad för lönebortfall och så. Så det här är ju ett sätt att få ner arbetsgivares kostnader i tvister och så. Och det är självklart, detta är ju någonting som inte LO och de tycker om, för detta kommer gynna företagarna och entreprenörerna mer än arbetstagarna. Men man ska inte säga så här att det handlar om att, som jag sa innan, kanske är ett dåligt exempel, men att jag bara ska kunna gå in och peka liksom, du får sparken. Det måste finnas skäligt, annars kan man ju ta det till domstol helt enkelt. Men Johan, som du vet också, det här med tvisterna, det kan bli extremt kostsamt för bolag liksom. Och speciellt för mindre bolag. Så jag tycker det är ganska bra att det blir lite mer klarhet här. Alltså. Tony säger, kommer medbestämmande lagen ändras? Eller ska de vara kvar som innan? Vet faktiskt inte. Nej, MBL är så fint. Alltså han kan så jäkla mycket, Tony. Så att han kommer med de här förkortningarna bara. Så får man googla det lite snabbt. Men han kan ju googla upp det lite snabbt då. Ja, det kan han faktiskt, Tony. Men han kan inte kolla på telefonen, det kan vara svårt att... Ja, men för det har jag läst faktiskt. Den har inte jag sett på faktiskt än. Nej, så vi vet Nej, och sen är det också, men det är också så här, vad som också kommit fram då kan man säga, det handlar ju om detta med omplaceringar. Jag är inte så extremt insatt i vad det gäller omplaceringar, för jag har inte faktiskt jobbat på den typen av bolag där man har gjort mycket typer av omplaceringar vid arbetsbrist då. Men i princip är det väl så här då att är det arbetsbrist på ett bolag, så kan man tänka sig att människor blir omplacerade istället för att man får sluta. Och då handlar det egentligen om att man tar en plats från en annan människa som har det i jobbet, för att den personen har varit kortare tid, och så får den personen sluta. Och detta är nog också någonting man vill styra upp, vilket innebär att man ska kunna omplacera, ja, men som det ser ut i lagstiftningen idag så handlar det om att då ska man kunna omplacera och sen utbilda sig internt
och sen liksom kunna fortsätta på den tjänsten medan den andra personen får sluta. Så det kan bli så att man vill få det mer att det ska bli så att när man omplaceras så ska man kunna liksom börja arbeta och producera direkt på den nya tjänsten. Att liksom kvalifikationerna för den nya tjänsten i bolaget då måste vara uppfyllda till större del liksom. Ja, precis. Tony säger att han inte har kollat om medbestämmandelagen. Alltså, men det, så är det ju. Och Tony är ute med en riktigt bra poäng egentligen. Det han säger det är ju att alltså, lagar går ju, kan ju påverka varandra och man behöver göra tolkningar på om den nya lagen ska gälla och hur kommer den påverka den lagen. Precis, alltså, så här. Och det är det som det här handlar om, de här uppsägningarna då så att säga. Så att man kan ju fortfarande ta det här till domstol och då kommer ju liksom domstolen kika på detta då till exempel. Ja, men är det så att man har brutit mot några andra lagar? Ja, men då kan ju då komma fram till att det här, så här, man fick inte säga upp den här personen på det sättet. Så jag tror ändå det är viktigt att säga för att man hör ju nu vissa säga ja, men man ska bara kunna säga upp folk hur som helst och det, så kommer det inte bli liksom. Men det är klart, det blir ju en förändring mot vad det är idag. Det är ju inget snack om det liksom. Ja, men alltså, för det är ju det ebbar ut i, om man ska vara riktigt ärlig. Ja. Så ebbar det ut i att ska arbetsgivaren ha rätt till att bestämma vem som ska jobba på dennes företag eller inte? Mm. Och där finns ju egentligen inga gråzoner, utan antingen är det ja, företagen ska kunna bestämma vem som jobbar på företaget, eller nej, det ska inte göra det. Sen givetvis, så precis som du säger Magnus, det är ju självklart att man måste ju bete sig vett och etikett och kultur. Man måste ju förstå att man kan ju inte bara skaka om någons liv och säga att nej, där är dörren, nu får du gå, jag har en dålig dag liksom. Alltså, ja. Nej, det är ju så. Man kan ju ta ett exempel då vad det gäller liksom annan lagstiftning. Säg att jag säger till dig Johan, nej, du får sparken för att jag tycker inte om att du är man till exempel. Ja, då kommer du ju bryta mot diskriminering liksom. Så det blir diskrimineringslagen och då kommer ju inte den vara giltig, den uppsägningen liksom. Så nej, det finns ju en mängd olika lagar som måste uppfyllas för att man ska kunna säga upp människor ändå liksom. Så det här med att, som man ser liksom i Wolf of Wall Street, att man bara kastar ut folk hur som helst liksom. Jag tror inte det kommer, det är inte riktigt den svenska modellen faktiskt. Nej, precis, och det är det man får ha lite i grundläggande, ja, när man väl diskuterar de här bitarna, att vi har ju ändå en grundinställning om att man ska ta hand om folk oavsett liksom. Och har man den inställningen i detta också så kommer man att, men jag är ju givetvis en förespråkare för att arbetsgivaren ska bestämma vem som jobbar på hans företag eller hans företag. Ja, jag också. Men det vore ju konstigt annars, med tanke på att vi är arbetsgivare och företagare också för den här delen liksom. Ja, precis. Jo, så är det ju. Men jag fick ju oftast tänka alltså, dels från allas perspektiv om man säger. Och jag menar, sen är det ju oftast att, skulle vi säga att det finns ju det, den aspekten är att om man jobbar någonstans och man inte trivs. Oftast om man inte trivs och man visar upp ett missnöje och arbetsgivaren försöker hjälpa dig men du inte gör någonting åt, så betyder det att det kanske ibland, den här flexibiliteten kanske gjort till att det blir lite mer välmående också. Alltså, ja. Men det är ju, alltså vi har ju varit inne och snackat om mycket Johan, du vet det här med småföretagare, att det är den nya arbetarklassen och sånt där också. Och jag menar, fattigpensionärerna. Det är ändå så. Ja, men det är ju ändå så i Sverige är det ju så att småföretagarna drar in en väldigt, väldigt stor del av inkomsterna till samhället. Så jag tycker ändå det är bra att man har fokuserat liksom i den här utredningen ganska mycket på småföretagare. Vad det gäller liksom antal anställda och de här bitarna. För att det är ändå så att, som vi har varit inne på innan, som sagt, att de driver väldigt mycket av bolaget och ofta har inte företagarna det så jävla fett liksom. Så jag tycker inte det är dumt alls att man gör det enklare och mer lättbegripligt och billigare faktiskt för småföretagare. Det är helt på. Jo, men alltså bara om man ska säga det här just med just småföretag, just att har man en vinstprocent på 5%, vilket kan uppfattas nog ganska normalt på den svenska marknaden, skulle jag nog vilja säga någonstans där. Förut var det 7%, nu kanske det är 5%. Säg att det är 5% vinstprocent ungefär. Och jag menar, omsätter du en miljon, inte en miljard håller på så här, men vi har pratat för mycket om EU här nu, bara miljarder hit och dit. Men en miljon, då är det 50 000 liksom, i vinst om du har det. Och då ska ju det täcka nyinvesteringar och alltså saker som du vill göra i företaget. Alltså det är inte så mycket pengar. Och tänk då att du har en twist.
En arbetstvist. Hur mycket den kostar. Ja, typ. En lön på 350 000 per år. Liksom, och det har pågått ett halvår, så det är 185 000 plus... ja, vi ska inte det. Per Lomma säger inget fel på Johans frilla. Förundrar över Magnus påhopp i den här frågan. Inte lik honom. Nej. Gött, Per. Men, tackar vi för att du är på min sida. Jag tog ju den bara för att jag tycker ju att Johan har en jävla härlig frilla. Alltså. Jag tog inte illa upp om att säga jag ska klippa mig. Jag hörde det. Frugan säger samma sak, så det är lugnt. Nu snackade jag ju ganska mycket om vad som är bra för företagarna. Jag skulle kanske ta upp lite också då vad som faktiskt är ganska bra för arbetstagarna. Det tycker jag absolut ska Och det är ju, dels så har vi det här, nu kollar jag, har en liten fusklapp här lite faktiskt. Det är kompetensutvecklingar. Det är att företag ska kunna erbjuda sina anställda mer kompetensutveckling, alltså vidareutbildningar på bolagen, än vad det är idag. Och det ska ju vara, det står också så här i lagen, att det ska vara skäligt och de här bitarna. Så det är nog ganska mycket upp för tolkning. Men det står ganska mycket, och det beskrivs ganska mycket, att man ska kunna vidareutbilda sig inom bolagen. Och det handlar ju helt enkelt också om att man vill sätta mer krav på det för att kunna hänga med i den, alltså, moderna ekonomin. Det händer väldigt mycket på IT-områden, på allting. Liksom. Så att det ska bli mer liksom, ett livslångt lärande. Jag hatar det uttrycket. Men det är lite på någonting åt det hållet, att man hela tiden utvecklar sig, så att säga. Så det är väl inte så dumt, kanske. Kan jag tycka. Ja, men alltså, svenska staten snor liksom Polias slogan. Alltså, det kompetensen finns i byggnaden. Mm. Nej, men alltså, det är rättare sagt, för att göra det väldigt, väldigt tydligt, så handlar det om att har vi en person som vill och vi har en tjänst, men den personen har inte den kompetensen, istället för att ta in det utifrån, så ska vi se till att vi formar om tjänsten så att vi kan ha kvar den personen anställd. Det är liksom för att göra det enkelt. Det är det handlar absolut om. Absolut. Ja. Och jag menar, ofta som företagare kan det ju vara en extremt bra lösning. För jag menar, att investera i en utbildning internt då, eller vad det nu kan vara, så säg att den kostar 50-100 000. Jag menar, för att kunna, om man har en bra person inom företaget, och lägga 50-100 000 för att den här personen ska kunna ta den andra tjänsten, det kan ju vara en jäkligt bra affär för bolaget också liksom. Så det är inget... Helst om man har speciella förhållningar, policies, hur ska man göra, man tar in en ny person, det kommer ta lång tid för den personen att komma in, den här personen känner kollegorna redan, är accepterad i gruppen, bla bla bla, det finns ju massa liksom grejer givetvis. Så att, ja, men det behöver inte vara dåligt för arbetsgivaren heller, men det är ju bra för arbetstagaren också, så att dela win-win liksom, dela det man vill ha. Ja. Men nu är ju hela grejen att nu har vi ju snackat om detta en del, och det är ju så att vi har ju faktiskt någonting som jag sa innan, en svensk modell. Och vad innebär det? Det innebär ju att parterna ska bestämma, alltså Svenskt Näringsliv och LO då. Så detta är en utredning, det är ingenting som säger att det här kommer bli lag. Först och främst är det parterna som ska komma överens då, Svenskt Näringsliv och LO. Och de kommer ju antagligen, i och med att den här utredningen har kommit ut nu då, så kommer det ju säkert sätta fart på dem. För även om man är Svenskt Näringsliv eller LO, som jag sa innan, man kommer inte vilja förlora makt. Så min bedömning är ändå liksom att även om det är så att till exempel Svenskt Näringsliv, de vill ju se mycket av detta, liksom, det är ju inget snack om det. Men det är ju ändå så att de vill ju också bestämma. Och är det så att regeringen tvingas göra lagstiftning på detta, då förvidare passar man ju lite både LO och Svenskt Näringsliv. Så ja, jag tror nog att parterna kommer nog göra jäkligt mycket för att komma överens, för att annars kommer de inse att i framtiden kommer de ha mycket mindre makt än vad de har idag liksom. Men nu är vi inne på LO, och LO gick ut här i dagarna och skrev att regeringens krispaket för att rädda jobb och stödja hushållens ekonomi i coronakrisen beräknas till 350 miljarder kronor. Det tycker LO-ekonomerna att företagarna ska betala, och att man ska att det, när krisen väl är över, då tycker man att företagarna som har fått hjälpmedel ska få betala tillbaka de pengarna. Det går LO ut och tycker det är helt allvarligt talat, och tycker det här är en jättebra idé. Och då frågade Magnus, vad tycker du om LOs idé om att företagarna ska betala? Alltså jag tycker det är ganska idiotiskt uttalande faktiskt. Dels är det ändå så att företagarna betalar ju, vi har ju snackat om det tidigare, men företag betalar ju väldigt mycket skatt.
Och jag menar, då, det rimliga är väl ändå liksom att man kan ju se på något sätt, nu är det inte upplagt så, men man kan ju ändå se det på något sätt att företagarna i goda tider betalar extremt mycket skatt. Så jag menar, då kan man ju tänka sig i sämre tid att staten kanske får hjälpa företagen lite. För nu är det en sån extrem situation. Jag menar, vi har ju slått undan en hel marknad, och det handlar inte bara om i Sverige, vi har ju slått undan en marknad över hela världen liksom. Så företag kan inte göra affärer, och det beror ju inte på att företagen inte vill göra affärer eller att de inte har kompetens att göra affärer. Man får inte göra affärer, och då är det ju väldigt konstigt för LO att gå ut med det och säga att då ska företagarna betala tillbaka för att de får stöd, men de kan ju inte göra affärer. Jag tycker det är jävligt konstig retorik. Alltså, problemet är att det är väldigt många som inte inser att vad fasen, vi har vår sjukvård, vi har vår skola, vi har våra vägar, vi har våra byggnader, vi har våra politiker, vi har alltihopa detta på grund av att människor betalar skatt och att företag finns. Liksom. Det är därför, det är liksom grundbulten i ett modernt samhälle, att man har företagarna som drar in pengar till statskassan. Liksom. Och sen ska man ha väldigt klart för sig att det är ju så här att mycket av det stödet som går ut till företagarna idag i Sverige på grund av coronakrisen med billigare arbetsgivaravgift och allting sånt här, det är inte ens någonting företagarna kan göra någonting åt, utan det dras rakt på skatteblanketten. När du skickar in i skatteblanketten att det här ska jag betala i månaden, så drar alltså Skatteverket av det för dig, och du får alltså du behöver inte betala in de pengarna, du får tillbaka de pengarna, eller du behöver inte betala, det beror på hur du vill se på det. Det betyder att ska företagarna betala tillbaka pengar som de själv inte har fått beslut att någon ger dig en 100 kronor och så säger de, ja, nu ska du betala tillbaka med ränta här. Alltså du vet, det är så dumt så att jag bara undrar liksom, för att om man ser till Sveriges bästa, för det är det jag ändå tänker så här, att ibland så kanske jag förlorar på det, men det är bra för alltså nästa generation, det är bra för någon senare, det är bra för kanske, och när jag går runt hörnet här så kanske det är bra, då kan jag, okej, men jag accepterar det, att det är lite sämre för mig, men jag kan acceptera för att det kommer bli bättre sen, och då kan jag kanske ta del av någonting som blir bättre sen. Men det här är ju bara helt rent idioti, alltså jag blir riktigt irriterad. Ska vi säga, Tony säger någonting här, om lärlingssystemet stöttades av staten så var vi noga på banan om ett tag. Precis, och att tankarna. Ja, lärlingssystemet, vad tror vi om det för att få in folk i jobb? Ja, alltså grejen är att nu ska man ju säga att jag är inte så jäkla insatt i lärlingssystemet, för jag jobbar inte i en bransch där man har så mycket lärlingar. Du är ju säkert mer insatt i det med tanke på det du jobbar med. Men alltså grunden är ju, jag tycker ju att lärlingssystemet är, jag tycker att det är bra att ha den typen av system liksom. För att det är ju ändå så att det har visat sig liksom på många ställen. Tyskland har ett jäkligt bra lärlingssystem, och det har ju visat sig att man drar in, man får människor i arbete. Så det jag har hört och det jag har läst om lärlingssystem, så är jag liksom i grunden jäkligt positiv till det liksom. Ja, men alltså jag tror inte egentligen, alltså jag tror lärlingssystemet är ett fantastiskt bra system med tanke på om man vill ha, man får ju en snabbare kompetens i yrket om man börjar med yrket tidigare och man är intresserad av det yrket man väljer. Men många gånger så tror jag också att det har med saker och ting som är lite svårare att ta på, kanske uppfostran. Och sen är det också att bli lite mogen också. Jag tror att dels att givetvis att ett lärlingssystem finns och man kanske blir lite mognare för att man behöver ta lite mer ansvar tidigare och sånt här. Så att det har med lite olika faktorer tror jag om det ska funka, och faktiskt att det har lite med samhällsattityden att göra inför saker och ting. Har man rätt attityd då kan man ju göra det mesta, och dela lite det jag tror också. Men det är absolut inget fel. Jag tycker valmöjligheter, det borde kunna finnas som en valmöjlighet om man vill gå den vägen, absolut. Ja. Tycker jag är inga konstigheter. För att wrappa upp det där lite med arbetsrätten, så är det ändå så till slut att säga, om inte parterna kommer överens då är det ju lagstiftning som gäller från riksdagens sida, och i så fall skulle det här komma träda i kraft 1 januari 2022 står det också i den här utredningen. Men nu har ju, ja vi får se, Socialdemokraterna har ju redan varit ute och sagt att om inte parterna kommer överens så kommer de vilja omförhandla och sådär. Så jag tror definitivt inte vi har hört det sista av detta. Snarare att vi har hört absolut bara början av det här faktiskt.
Jag ska inte vara sån. Jag är ju företagare och inte politiskt. Men januariavtalet har ju brutits redan. Men det här var andra gången det bryts. Så att vi får se om det är en tredje gången gilt. Ja, ja, men ja. Johan, du följer ju mig. Så du vet ju att jag är ute och svingar om det väldigt jag mycket. Vet, jag vet att du är det. Om man säger, jag är ju faktiskt så... Alltså, även om jag tillhör ett parti som ingår i januariavtalet, så är, jag tycker ju att januariavtalet redan har brutits. Så är det ju. Det är ju ingen hemlighet. Men visst, jag tycker att denna punkten är jäkligt bra i januariavtalet. Så jag vill ju gärna att den ska genomföras. Självklart. Men den här punkten kommer vara, om man ska säga, den här är ju skarpare, om man säger. Skulle den här brytas, så nu ska vi inte prata politik, men som sagt, jag tror att det här blir en mer förödande konsekvens för de partierna i den sammanhållningen, om det här inte går igenom, det tror jag ju. Alltså den här punkten är... Den är livsviktig för det brinner till i knutarna, kan man säga. För att vara... Ja. Alltså, om inte det här genomförs, då ska du få se på Magnus Stolin. Då är jäklar. Då ska vi försöka. Men nu när det brinner till i knutarna. Ja. Nu ska vi prata om någonting som ett ämne som är ju dels filosofiskt, men även grunden för företagande i Sverige idag. Och det vi ska prata om är lag och ordning. Och varför den här situationen har brunnit upp och är alltså på varenda människas läppar idag egentligen. Det har ju med de här demonstrationerna som skedde här nu i både Stockholm och Malmö, när tusentals människor går ut och tar till gatan liksom för att demonstrera för en person har gått bort. Och rasism och lite de här sakerna. Och jag skrev ett inlägg om detta ämnet igår med... företagare som har fart illa, som inte kan bedriva sina verksamheter, som får stänga igen sina verksamheter, som inte har några kunder, som får stänga igen för regeringen och sagt att du får inte bedriva verksamhet längre. Och så ser man att så här många tusentals människor går ut och bara totalt fullständigt skiter i regler, de skiter i ordning, de skiter i överhuvudtaget allt som har med ordning och lag att göra, och till och med att man ser poliser som inte ens bryr sig om lag och ordning heller. Och jag måste, om vi börjar där, vad är din första take på den här situationen, Magnus? För att jag brann till rejält, kan jag säga. Du nämnde det där med polisen också. Då måste jag ta och snacka lite om det jag sagt sen. Men grejen är ju så här att... Visst, alltså man kan ju... På något sätt kan man ju förstå att människor vill demonstrera och sådär. För jag menar, det är ju ändå så att de demonstrerar av antagligen en anledning mot rasism och de bitarna och det som har hänt i USA. Liksom. Så det är ju liksom, det är ju värdigt att tänka så. Men nu är det ju ändå så att vi har ju en situation i Sverige där vi har en kris. Och många människor säger, alltså det är ju så här. Människor ställer in sina bröllop. Företagare får lägga ner sina företag. Människor kan inte åka till sina föräldrar på grund av att man inte får träffas. Och det är det ju såklart så att då kan vi inte ha en situation där människor liksom demonstrerar i stora, stora grupper som kan ha en stor påverkan på smittspridningen. För jag menar, alltså det är lite, man får ju, alltså, man måste ju se detta på, försöka se det på ett, liksom ett rationellt sätt. Det är klart att jag kan ju tycka att det är värdigt att demonstrera mot rasism, liksom, självklart. Men det är ju ändå så att den situationen vi är just nu och så, som samhället ser ut, så tycker det går ju liksom inte. För att det blir ju helt knasigt när företag får lägga ner för att inte de kan inte ha kunder på sin restaurang eller kan inte ha kunder i sin butik eller vad det kan vara. Och sen helt plötsligt bara samlas flera tusen människor på samma plats på grund av en annan. Det blir så jäkla konstigt alltså. Jo, men det är en mänsklig rättighet att demonstrera mot någonting som du inte tycker är rätt. Det är en mänsklig rättighet. Alla människor har rätt till det. Det finns digitala verktyg. Du och jag sitter och kör över nätet. Vi kanske hade suttit bredvid varandra och kört inspelningen annars. Så att det handlar om att respektera sina medmänniskor. Och det lag och ordning, och ha ordning och reda på sakerna och ting, och se till att alla jobbar efter samma regler och reglemente. Alltså det handlar ju om att vara en rättsstat, att se till att man vet vad det är som gäller. Om just nu på grund av covid-19 vi får passa oss och man sitter och bara läcker pengar. Jag menar, jag hade ett tufft första kvartal. Det har vänt sig för mig nu, om vi ska säga till för egen del. Men hur roligt är det att sitta och känna att man läcker pengar och så ser man att folk ränner ut på gatorna och skiter fullständigt i det? Och konkurserna har ökat. Alltså januari, februari, mars, april ökade. Nu gick det nog ner i maj, tyckte vi att vi kollade med lite siffror här, och det är ju jättebra, men jag menar, allting har ju visat negativa siffror liksom, och så det här, det smakar illa, gör det alltså just... Men det är ju alltså,
Alltså jag håller med dig liksom, och det var ju likadant, du tog ju upp polisen så jag får väl säga någonting om det här också då. Och man kan ju såklart tycka att den här polisen gjorde något fint som liksom gjorde en gest mot rasism. Det köper jag alla dagar i veckan liksom. Men man måste också tänka på att en polis är en polis företräder myndigheterna. Och det är ändå så att vi har i Sveriges grundlag står det till och med att myndighetspersoner ska vara opartiska. Så jag kan tycka liksom att man bör inte göra så som polis, även om jag kan tycka på ett känslomässigt plan att det är fint att man går emot, att man inte vill ha rasism i samhället, självklart. Men det är ju så att man när man gör så så rättfärdig man ju på något sätt också det att man har den här demonstrationerna just nu. Så nej, jag var inte så jäkla förtjust när jag såg det faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. För sen är det ju även det här, alla företag som har evenemang, alltså vi snackar musiker, alltså alla de här bitarna som fotboll till exempel, ishockey, allting som har med sport att göra, och att liksom hela evenemangsbranschen, alltså hotell lever ju på evenemangsbranschen också. Jag menar AIK, en hemmamatch där folk reser från hela landet för att kolla på. Mot Djurgården till exempel, eller IFK Göteborg spelar mot ÖIS, eller när nu har ju de gått ner i fjärr, men det är derby säger vi, mot Elfsborg eller sådär. Alltså jag menar, folk kommer från hela landet för att kolla på den här fotbollsmatchen, man går ut och käkar, man kanske går ut på puben och tar en öl, alltså det omsätter otroligt mycket pengar runt de här evenemangerna och de här företagen som livsnär sig på detta. Alltså det har liksom inte alltid att göra med liksom att, jo men jag tycker att jag har en vettig anledning, men alltså man måste ju lyfta blick inte och se på alla människor som faktiskt redan far illa av att de inte får resa. Man får inte gifta sig. Man får, alltså, ja, alltså du vet, det är där, om vi ska kunna bedriva verksamheter i Sverige, oavsett vem det är som bedriver verksamheten, så måste det finnas regler som gäller alla och alla står lika inför lagen. Ja. Det här är för mig ett tydligt exempel på att helt plötsligt att det står någon och hoppar på en polisbil. Och personen tillåts till att göra det. Då tänker jag så här att, jag menar, förra veckan så blev det inbrott i en av företagsbilarna igen. Alltså vi har inbrott varenda år flera gånger nu. Och jag menar, och jag säger det, att man polisanmäler det och så går man vidare och så gör så här. Men allting handlar ju också om att man ska ha tilltro till myndigheterna, att nej men jag skiter att anmäla det då. Jo visst, jag har anmälningsplikt, men varför? Ja, men det händer ju ingenting ändå. Och så helt plötsligt så börjar alla göra så, och då börjar det bli dömt, om man säger. För då har man inte koll på någonting längre, va? Så det är... Nej, men det är ju liksom det här det handlar om. Och jag menar, grejen är så att man måste se den här debatten på ett rationellt sätt. Och jag menar, det är ju ändå så att folk demonstrerar för rasism. Ja, det är ju väldigt hedersvärt, och jag köper att man vill göra det. Men det är ju ändå så att vi har en situation i Sverige just nu där liksom där reglerna säger att man får vara 50 personer och samlas liksom. Du måste ju hålla detta, för man, annars den här strategin som... Vad man ens tycker om Sveriges strategi, så jag kan ändå tycka att vi har ett öppet samhälle, att man kan röra på sig, det köper ju jag. Men grejen är att det bygger ju på något sätt att det inte samlas sådana här stora folkmassor. För är det så att det håller på att samlas sådana här stora folkmassor hela tiden, då går det ju liksom inte, då går det inte att ha det så här. Och det är, jag tycker att det är fasen, det är inte schysst mot dem som sköter sig. Och jag blir... Ja, jag brinner till också. Det är inte meningen, alltså, så här, det är bara det att jag står upp för att alla människor har rätt att demonstrera, och det är inga som problem överhuvudtaget. Men när människor dör runt omkring oss liksom, äldre människor, så kanske, och sjukvården, jag menar, hur många bilder får man inte på sociala medier att sjukvården går på knäna? Alltså man ser ju de här människorna som är smittade och grejer liksom. Alltså, ibland så kanske man ska tänka lite längre än näsan räcker, alltså. Det är ju så här då, jag utgår, om det är så att då de här människorna som demonstrerar, säger att de rättfärdiga det med att det är liksom för en bra sak för rasism och så. Ja, det är det ju såklart. Men då utgår jag från nu då att alla de här människorna som har demonstrerat i Malmö och i Stockholm, och även jag hörde att det kanske skulle vara i Göteborg nu till helgen. Jag menar, då utgår jag från att de sätter sig i karantän efteråt. För om de inte gör det, då har vi ett jävla massivt problem. Om de på samlas i grupper och kanske skapa en smittspridning, och sen springer alla ut på sina olika håll och träffar släktingar och vänner och allting sånt. Det är ju risk för en smittspridning liksom. Så alltså, om man nu har gjort det, jag tycker att det är fel att man gjorde det, men om man nu har gjort det, då jäklar sätter man sig i karantän i 14 dagar, så. Vem är det som ska betala de 14 dagarna? Ja, nej, precis, det har du nästa problem.
Nej, men vem ska betala dem? Självklart så är jag 100% med dig, absolut. Mm. Om man väl har gjort det, alla människor kan göra saker som kanske inte i slutändan blir så bra. Jag tycker att man ska inte döma en människa ibland efter det sämsta den människan har gjort. För den kan, man kanske har gjort ett jävla dumt tabbe, liksom. Absolut, det kan man tycka, liksom. Och liksom, beroende på, givetvis finns ju ramar för allting. Men alltså bara så. Och jag visste om man, okej, det kanske var dumt av mig. Det kanske inte på grund av detta och detta som inte jag tänkte på när jag gjorde detta. Okej, fine. Men då är det 2 veckor i karantän nu då. Och vem ska betala det? Vem är det som ska de, då får de betala det själva då. Jag bara antar det för att man får stå sitt kast då. Då får man ha ingen ersättning under 2 veckor då. För att man gjorde det. Ja, så får det ju vara i så fall då ju. Såklart. För jag menar, nu är det ju så, du snackade ju om sjukvården innan. Jag menar, nu har vi ju att, jag vet att du bor i Västra Götaland, håller ju smittspridningen på att gå upp ganska mycket. I Skåne tror jag vi är ganska förskonade än så länge. Men jag menar, kollar man i Stockholm, hur du har varit i Stockholm, och kollar de människorna som jobbar inom sjukvården då, herregud, de ska antagligen inte få någon semester. De får jobba 12-timmars pass eller vad det nu kan vara, liksom. Och jag menar, då måste ju vi i allmänheten, alla människor, se till att det inte kommer in fler på den där förbannade intensivvårdsavdelningen, liksom. Så de här människorna på något sätt kan liksom få en hyfsat normal verklighet också. Och då, även där, det är brist på respekt, alltså. Jo, men det, och det är lite, och det är just alltså det här med att saker och ting påverkar vartannat. Alltså så är det ju egentligen allting vi diskuterar. Och varför är det inte så att det finns jättemånga som pratar om det jag och Magnus gör, till exempel i Företagssnack eller så här. Det är bara för att det är oftast väldigt komplexa frågor, och det är, ibland kan det vara svårt att prata om på grund av att den ena grejen påverkar den andra, som påverkar den tredje grejen, som påverkar den fjärde grejen. Så att det här med att man sitter och ibland liksom kör en tankesmedja om hur man ska göra med skatter och grejer, men det påverkar ju så mycket så att vartannat. Och en sån här grej, Det har inte överhuvudtaget med vad det är du ut och demonstrerar om. Själva ämnet i frågan spelar liksom ingen roll, även om det är ett bra ämne kanske du tycker som människa. Ja, precis. Eller precis, du kanske tycker precis. Det är ett dåligt ämne. Det beror på vilket perspektiv exakt du har. Men allting handlar ju bara om att som företagare så måste det finnas alltså regler och spelregler. Hur ska man göra? Om när de spelreglerna sätts i system, vad händer nu då om en jättestor artist går ut och säger jag kommer ha en spelning nu? Jag menar, det var ju okej för dem. Varför ska inte jag få? Varför ska inte den här personen få ha sin spelning då? Alltså, jag menar, om 3 000, 4 000 människor, om man säger det, nej men det är tillräckligt stor skara, så vi kan inte göra någonting åt det. Nej, okej. Men Nya Ullevi ska köra spelning nu i 3 helger i rad. Hur kommer Västra Götaland? Det blir ju väldigt problematiskt det här, alltså. Det är ju det, så är det ju såklart. Det blir väldigt problematiskt, alltså. För lagen måste vara lika inför alla, liksom. Och det tror jag vi flesta skriver upp på. Så att, jag menar, i höst för företagande, liksom, om man sitter där och sitter riktigt illa ute. Och, jag menar, vi har ju sett, även om man följer USA lite, som jag tycker är lite intressant att göra. Där var det företag som krossade, eller gick över linjen, krossade linjen, om man säger, med att öppna upp sina verksamheter igen när de inte fick. Liksom. Mm. Och polisen stängde ner verksamheten igen. Och det handlar ju om av respekt mot medmänniskor som företagare, att man tar en ekonomisk förlust för att inte människor ska dö. Får jag avsluta ämnet bara? Nej, men jag vill ändå bara säga det, alltså, vad det gäller den här polisen. Alltså, jag är egentligen inte emot den här polisen personligen, för jag tror att man gick ju efter sina värderingar, liksom, antagligen, och gjorde detta. Men det är ju ändå så att jag, till exempel, jag är nämndeman i Malmö tingsrätt. Det är ju ändå så att jag pratar inte om det så ofta, för att jag tycker ändå att det hör till. Det är liksom inte någonting som jag behöver skylta om att jag är nämndeman i Malmö tingsrätt. För när jag är i Malmö tingsrätt, då företräder jag ju en myndighet som är Domstolsverket, liksom. Jag får ju en viss ersättning för det då ju från Domstolsverket. Och det innebär ju helt enkelt att jag då, som representerar staten i någon mening, då måste jag ju hålla opartiskt. Jag kan ju inte liksom låta mina värderingar, säga att jag sitter i ett mål bara för att inte jag gillar det målet handlar om. Om man säger att det handlar om barnpornografibrott, jag hatar ju barnpornografi, men jag måste ju ändå på något sätt hålla mig till lagen när man sitter och dömer i ett sånt mål.
det spelar ju ingen roll om jag kokar inombords. Jag kan ju inte liksom, jag kan ju inte sväva ut bara för att jag tycker någonting känslomässigt och värderingsmässigt. Så det är ändå så att representerar man en myndighet, då måste man hålla sig opartisk. Jag tycker det är skitviktigt. Och jag menar, Sverige är byggt på lagar liksom. Det är det handlar om. Men eller vadå, ska inte vi alla bli sån här Instagram-poliser? Och alltså vi tar ju bilder på när vi är ute och griper någon eller när vi plockar en blomma eller pratar. Konstigt, jag har väldigt få bilder när poliser tar en företagare i handen och skakar näve och åker ut och tar en kaffe med en företagare. Men nog om det, ska vi säga tummen upp säger Tony till Magnus. Fan. Tack. Att du alltid får de här superlativerna liksom. Alltså det är konstigt, Magnus. Alltså en annan är, jag försöker jobba på det varenda gång. Men jag får ändå, som Per sa ju att jag hade trevlig frisyr. Det får jag ändå. Det, ja, ja. Jag ändå, absolut. Liksom, så jag tror Per, jag vet, om det är den Per jag tänker på som jag tror det, så sa han faktiskt till mig här i veckan att du var jäkligt bra. Du var bra moderat och sånt. Ja, men det var underbart att höra. Tack Per genom Magnus. Eller så säger Magnus det bara för att vara snäll. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej, det är bra. Jag ger inte komplimanger om jag inte menar det. Nej, det är gott. Det är då de är värda mest. Jajamän. Nej, men Magnus, alltså, vi har ju kört på i 55 minuter. Och jag menar, är det någonting ni i chatten vill ta upp så har ni ett par minuter på er. Om man säger annars får vi bara... Jäklar, vad snabbt det här avsnittet gick. Shit. Ja, men förra avsnittet gick fort också. Det gick alltså en timme bara, alltså det är bara... Alltså det blir så när man bränner igång lite, du vet, och blir engagerad i vissa ämnen så där, då går det ruggigt fort alltså. Men jag tycker ändå vi försöker hålla det på en bra nivå. Jag tycker ändå att vi, alltså vi räds inte, alltså det här med ge ordet liv, alltså att man ska inte, vissa människor kan tycka ibland att, men varför pratar du med den personen till exempel så här? Och då tycker jag att man får aldrig säga nej till ett samtal. Det är inte så att om jag pratar med Magnus och Magnus gillar röda bilar och jag gillar svarta bilar. Det är inte så att vi kan ju ändå diskutera bilar även om vi står på olika flanker. Alltså, man ska aldrig säga nej till att bjuda in någon till samtal. Jag tror att det är väldigt berikande att lyssna på någon ibland som inte tycker likadant som du. Men jag håller med dig. Och jag menar, grejen är att det är ju ganska slitet uttryck, men mångfald handlar ju väldigt mycket om att jag tycker någonting och så tycker du någonting. Och så kan vi ändå diskutera det även om vi inte håller med varandra. Och det är väl ändå det som är, herregud, om vi ska leva i det samhället vi gör i en öppen värld med en demokrati och alla de här bitarna, då måste man ju fastän få säga vad man tycker, även om jag kanske tycker att den personen inte har rätt. Liksom, det viktigaste är att man kan prata om det. Ja, precis, och det är viktigt, och det är också det man pratar om, det pratar vi också om det här mångfalden inom företagande. Det är ju alltså olika typer av verksamheter. Det handlar kanske inte så mycket egentligen om vilken person det är som driver företaget. Det handlar ju om att ett litet stort bolag med 3 anställda, 2 anställda, jag menar, det är ganska roligt, om jag och Magnus öppnar upp ett företag som både ska sälja bilar, så kommer vi inte bedriva verksamheterna på samma sätt, även om vi bedriver samma grej. Det är ju ändå, det är ju det som är det sjuka liksom. Och det är där som det är så intressant. Tony skriver att du alltid är en high five från mig. Ja, tack Tony, det är skönt och underbart. Tony skriver, jag tycker jag skriver mycket, men jag vill och önskar att fler skriver, säger Tony. Alltid blir att fler pratar. Och det, jag missar ju alltid massa frågor. Jag får så en jäkla ång. Varje gång så har jag alltid missat massa frågor. För du vet, jag får frågor ibland på Instagram. Och så, för jag brukar ju alltid promota det lite på typ andra sociala medier. Liksom. Så gör man något inlägg. Så har man frågor där. Eller så har man några PM där. Så jag brukar alltid missa massa frågor. Men jag brukar försöka glida in med det liksom, i nästa avsnitt. Och liksom, ta upp dem på något sätt eller förklara någonting. Ja, men precis. Gå in lite på Facebook, skriva i andra hand och sånt. Och det tycker jag är jättebra. Och jag är 100% med dig, Tony. Jag tycker... Alltså, det här med människor som... jag menar, jag tror att vi alla människor gör det. Att man skriver ett svar till någon och sen trycker man Ctrl A och så tar man bort det. För att man skriver inte. Okay, det kan vara bra, för första gången du skriver något kanske du gör det lite väl hetskt, utan du kanske formulerar om det. Men jag tycker det viktigaste är ibland att få monologen till att bli dialog, och det enda sättet är att göra det om du väl säger någonting. Johan, jag håller inte med dig på grund av... Och så har man en vettig samtal om det. Liksom. Det håller ett god ton. Liksom.
Jag tror att det är görviktigt, ja, och det är nog viktigare mer än någonsin, för att det känns som ibland som att vi har tagit ett, nu är vi filosofiska nästan här, Magnus, men vi har nästan tagit ett steg tillbaka med detta, för att sociala medier har nästan gjort oss rädda för att säga någonting istället. Mm. Och det är inte heller bra. Nej, men så är det ju, och jag menar, vi skriver ju både ganska mycket i sociala medier liksom, och får en del påhopp och sådär om folk som inte håller med oss och sådär. Ja, men jag kan förstå det ibland liksom, att om man säger sin åsikt ibland så kommer det ofta, men det, ofta är det så att de som inte håller med, de blir ju liksom mycket mer, de säger det mycket tydligare än de som håller med liksom. Så ibland kan man känna liksom att man skriver om någonting och så blir det en massa påhopp. Då är det ju de som inte håller med så att säga, men det kanske finns en mängd andra människor som håller med. Så jag tycker, alltså jag tycker man absolut ska i största möjliga mån säga vad man tycker liksom, i de flesta sammanhang, och tänk själv, det brukar jag säga. Ja, precis. Och det har också med lokala företagen att göra. Liksom, med att, alltså, men herregud, gör en tumme upp. Det var snyggt, fint jobb. Det var görbra. Alltså, den här lilla kommentaren gör att nästa person i din omgivningskrets som kanske sökte precis efter den grejen såg att, oj, de gjorde ett fint jobb, och så kanske de får en offertförfrågan eller, och så rullar det igång. Alltså, du vet, de här små grejerna liksom. Så att självklart, man behöver inte alltid lägga ner asmycket energi, men ibland kanske man kan skriva, jag håller med, eller vad fint, eller tummen upp, eller du vet. Alltså, det hjälper jättemycket istället för att hjälpa en stor organisation från USA som inte betalar speciellt mycket skattepengar i Sverige. Så kanske det är bra att hjälpa någon liten företagare som porten liksom. Absolut. Och det kan man ju tycka vad man vill om, men det kan jag tycka ibland. Sociala medier kan få en bra genomslagningskraft ibland. Men Magnus, avslutningsord. Vad känner du? Avslutningsord. Avslutningsord är att jag kommer fortsätta min personliga granskning av EU-etablissemanget. Definitivt. För att jag vill gärna att det ska komma ut mer i... Nu kanske inte jag kan påverka att det kommer ut jättemycket, men jag kan i alla fall göra min del av att det kommer ut vad det är som håller på att hända. Och för det tycker jag att... Som du sa innan, Johan, liksom, ibland händer det väldigt små saker i ett samhälle som får jättestora proportioner i tidningar och sånt. Nu håller det på att hända en gigantisk sak som får väldigt små, liksom, syns väldigt lite. Så ja, det ska jag ta med mig. Och det är som sagt, sprid ordet med det. Det är vettigt. Det är fikabordsdiskussion om det. Liksom. För att det är också ett ämne som inte det brinner runt, om man säger. Vissa ämnen kanske man inte vill ta upp, för man vet att shit, Magnus tycker så, Johan tycker så, tar ju upp detta så kommer de liksom, det här blir ingen bra, vi tar inte upp det. Men det här är ju ett ämne som alla skulle kunna diskutera. Ska vi betala ännu mer till EU eller ska vi inte betala det? Och lyssna på Magnus, han har ju sjukt mycket bra att säga det. Och det påverkar ju alla också dessutom i framtiden. Det gör det, våra barn och barnbarns. Tony säger, tror ni alla utan aktörsplan har samma kurs som regalskeppet Vasa? Vad sa han? Tror ni alla utan aktörsbaden har samma kurs som regalskeppet Vasa? Nej, jag fattar ingenting. Okej. Jag förstod, Tony. Och jag tror alltid att det går åt pipan åt alla utan aktörsbaden. Ja, han menar så. Ja, smart. Det var för intellektuellt för mig i direktsändning. Ja, men det är bara för att du tänker för mycket, Magnus. Ja, antagligen. Men alltså, grymt tack till dig, Magnus. Vi har ju alltid lika trevligt, herregud. Tack själv, Johan, med den snygga frillan. Precis, ja, jag vill säga att den nättroll, det värsta jag har varit med om, det var ju när jag hade en liveshow med en kille som sa någonting om min frisyr. Där, skämt åsido. Men... grymt, underbart, och är det så att vi lägger ju även upp det, och jag ska trycka lite extra på det nu bara, att vi lägger upp det alltid, att har ni ett ämne som ni väl känner, som ni har pratat runt fikabordet där ute under veckan, skriv att det ämnet kanske hade varit intressant, för vi tyckte det var intressant. Alltså, jag menar, jag och Magnus är alltid upp med den, och vi försöker alltid svara på alla kommentarer och sånt här, så jag menar, tycker ni det ämnet är intressant, så kommer vi garanterat tycka det är intressant också, så att säg till bara. Ja. Och om inte annat så får ni ha en fortsatt trevlig fredag och en underbar helg. Jajamensan, jag ska hem och dricka med en god liten GT, tänkte jag. Ha det fint. Jag ska spela paddel imorgon vid 7, så jag måste... Du får ta dig en halv GT då. Ja, jag tar en halv GT. Tack så mycket. Ha det nu så himla gott.